Välkomna tillbaka och välkommen Kajsa Bosang. Det är lite resor som står för dörren och vi har ett litet tema idag. Ja. Varma källor och heta bad och lite bastufeeling. Lite kurorter och sånt där. Exakt. Så det är inte det flashiga vi talar om, utan lite mer det här liksom traditionella, riktiga kurortsdestinationsresandet. Var börjar man då någonstans då? Jag tänkte att vi börjar i Ungern. Just det har man ju hört. Precis. Budapest är känd för sina varma källor. 10% av hela landets alla varma källor ligger faktiskt i huvudstaden. Faktiskt den huvudstad i hela världen som har flest varma källor dessutom. Och här finns det framförallt två väldigt berömda sådana här bad. Och den ena heter, det här är så fint, Szczęgi. Är det så den heter? Ja. Och den ligger på Pestsidan och i den här stora stadsparken. Det finns massvis med pooler, bara av tre stycken är utomhus. Och det är så vackert, det gamla palatset. Och det här är inte bara för att det är härligt att bada, utan man kommer dit för att umgås och spela schack framförallt. Och mysa och liksom hänga. Och sen finns det ett annat väldigt känt som heter Gellert, som ligger på Buddha-sidan. Och det är mycket mer sådär gamla romerska bad, liksom turkisk. Det här är liksom 2000 år gamla traditioner i Budapest. Att bada. Så att det är så vackert. Mm. Med vetskap om att du inte är geolog, Kajsa. Ja. Men så här, varma källor, hur funkar det? Det kommer från, det är varmt naturligt. Tänk bergvärme. Ja, så, det är det som kommer upp. Ja, det är luktar det äckligt? Eller är det liksom... Det beror på. Alltså, vissa luktar i svavel, men inte alla. Så det beror på jordmån, vilka typer av mineraler som liksom vattnet drar med sig upp. Så att de har ju väldigt så olika läkande egenskap, för det är mycket det som det handlar om liksom från början, att man har psoriasis eller hudproblem, magproblem, andningsproblem, och så kommer man och badar och så märker man att man mår traditionellt mår bättre. Är det här någonting du skulle rekommendera för, är det liksom paret, familjen, singelresor? Alla som gillar att bada. Vad tycker jag om när det är varmt? Men det finns en annan ganska häftig grej i Ungern. Det finns en hel sjö som heter Hesvits. Det är världens största termalsjö. Nu ljuger jag lite, för det finns faktiskt en ännu större på Nya Zeeland. Men den är för varm för att bada i. Mm. Så att den här går att bada i. Och här har man ju byggt liksom pooler på sjön. Så att man kan liksom, njuta av den. Är också en annan dum fråga. Är det sånt här öppet året runt också? Ja, det är det som är grejen. För att det ska vara termalbad så måste det kunna vara öppet året runt. Du ska hålla sig över 20 grader. Så härligt. Man längtar lite extra nu när det är lite... Ja, men det är också härligt. Så att om det är snö ut och så sitta där och bubbla. Ja, verkligen. Det är Ungern det. Okej, klassisk kurort. Vi tar oss vidare då till Island. Ja. Aktuellt i nyheterna. Där känner man ju så här, nej men dit ska man väl inte åka? Nej, men exakt. Och därför tänker jag så här, därför ska vi absolut prata om Island. Man kan verkligen åka till Island. Det finns ingen fara med att åka till Island. Det finns en liten, ser den här lilla strängen liksom, det där Reykjanes, halvön där ute. Det är där som det är aktivitet. Och därför har man evakuerat den här lilla Grindavik-orten. Det är en liten ort på ett specifikt ställe. Ja, och det är inget utbrott, utan man har gjort det för att vara säker på att ingenting ska ske med någon. Men det har varit eruptioner tre gånger de senaste tre åren. Ingen flygtrafik eller någonting har liksom stängt ner för det. Mm. För Keflavik flygplats ligger faktiskt också på den. Men det är så pass liksom långa avstånd, så att det är ingen fara. Men det finns 800 varma källor på Island, så det finns ju många andra att välja på. Blå lagunen ligger dock där, den är stängd för tillfället. Just det. Och det är den som är mest känd. Men det finns så mycket annat. Det finns en fantastisk sjö som ligger, man säger, på östra sidan av Island. Man upptäckte från början att när isen la sig på vintern så var det fläckar i isen som inte smälte. Och då tänkte man, det här måste ju vara ett sjöodjur som rör sig på botten. Häftigt. Men som tur var så var det inte det, utan det var varma källor som kom upp. Så att det här man då använt, och så har man också byggt, som ni ser här då, pooler. Stiligt också. Ja, så man kan bada i på den här sjön. Wow. Och sen har vi ett annat ställe som är norra Island. Där är det faktiskt havsvattnet som är så varmt av de här termaliska. Så att då tog man från början gammal osttunna och så rullade man upp den och så fyllde man på med vatten och så badade man i den. Nu är det inte osttunnor längre, utan man har byggt riktiga pooler. Men det som är häftigt med det här är att du kan liksom ligga där i på kanten och kika ut över havet och se knölvalar. Oj. Det upplevs verkligen. Ja, mysigt. Man behöver inte resa så långt däremot. Man kan resa bara till andra sidan Östersjön. Ja, och det här är roligt. Estland, de har förutom... för övrigt så vi firar de Year of the Sauna det här året. Och den här estländska, de har många olika typer av bastukultur, men den mest berömda är den här rökbastun. Så att, och det som är speciellt med det är att det finns ingen skorsten. Så att man
liksom, kör på det här. Mm. Och så får röken liksom, ta sig bra länge. Sen vädras det ut. Och sen ska du in. Men det är en hel ritual. Det är 3 timmar om du ska göra på riktigt. Och det är liksom alltid från hantverket att vira de här bastu, liksom, med björkruskorna till hela liksom, sitta här. Och det är också en social grej. De här har också använts som förlossningsrum back in the days. Alltså. Man har rökt kött i dem. Så att liksom, det, ja, det är multipurpose. Men en, en rolig grej med det här också är att det finns en, det kommer en dokumentärfilm nu som heter Smoke Sauna Sisterhood. Jag tittar. Som har premiär i Sverige i början av februari. Och den här är deras Oscarsbidrag eller liksom, som de skickar iväg. Och den har vunnit massvis med priser. Så att det här är liksom ett stycke kultur. Så den rekommenderar jag. Häftigt. Kul. Mm. Riktigt klassisk ort. Då befinner vi oss i Tyskland. Baden-Baden. Baden-Baden, ja. Ja, det, man tänker på stolen. Man tänker på stolen. Men det kommer härifrån. Det finns mer än så. Det här är ju liksom 2000 år av termalbadstradition. Det var romarna som började, sen kom turkarna och tog över. Så att det här är ju liksom, det är ju så mycket varma källor. Det är ett nät av varma källor som går runt den här stan. Och det hette faktiskt inte Baden-Baden från början. Det hette Baden. Men det fanns en bad, eller finns, en Baden i Österrike och en i Schweiz. Så att liksom för att särskilja sig så bestämde man, vi heter Baden-Baden. Det är liksom, vi är därför. Det sticker ut. Det är därför. Yes, that's why. Så vi är där som att det är tv-tv. Okej, det är Baden-Baden. Ja, right. Ja. Och det här blev ju liksom, det var ju lite fancy att åka dit. Så att aristokratin drog dit. Så att drottning Victoria den första av England var där. Och då runt Fjodor Dostojevski var där. Och liksom, så att man, det var liksom elegant att åka till Baden-Baden. Så historien sitter verkligen i väggarna där? Det gör den. Cool. Men om man inte vill bada i vatten då? Man kan bada i andra saker. Det här är min grej. Jag drar mig till Tjeckien. Och Tjeckien är känd för öl, eller hur? Oh, ja. Så att Tjeckien är också fullt med ölspa. För då har man ju också upptäckt att öl är inte bara gott att dricka. Det innehåller också massa nyttiga ämnen. Så vi snackar liksom alltså bada i öl? Du badar i öl. Men det man har använt då är faktiskt slaggprodukter från öltillverkning. Så det är liksom ett hållbarhetsaspekt här också som man skulle kunna uppa lite. Och du sitter i det här en timme och du har fri tillgång till att dricka öl samtidigt. Man kan även tappa i mer öl i sitt vatten om man liksom känner att det inte riktigt var... Det doftar så härligt. Tänk också så här. Efteråt. Mormor har väl alltid sagt så här, men tvätta håret i öl. Får ni bra hår? Det fanns någonting i det. Det finns något i det. Vi ska hinna med Österrike också när vi ändå är nere i Centraleuropa. Salzburgerland, det är den här regionen i Österrike. Så, tänk, back in the days, när man, turismen i Alperna var ju inte skidåkning för början. Alltså, det var ju att ta sig upp i den friska luften och vara. Så har alla de här källorna. Och Österrike är också fullt. De har 40 sådana här varma källor. Terme kallas det. Och för att kallas det så måste det vara som sagt över 20 grader. Och det här har du också framförallt så att du kombinerar det med din andra liksom, healthy livsstil, att du vandrar, du kan åka skidor. Och det här är ju också, du kan ju sitta med baden i snö och njuta. Mm. Och samma sak där, fullt med mineraler och ja, välgörande saker för kropp och själ. Ganska och hyfsade hud. Omgivningar också. Ja, det, alltså, det skadar inte, det är ju inte ont i ögonen när man sitter där. Av alla dessa, vilket resmål erbjuder mest vid sidan om baden, om det inte är baden man håller på med? Men det beror på vad man vill göra. Är du i Baden-Baden till exempel, då har du stadsliv också. Det har du ju Budapest också. Men vill du mer ut och vandra eller sådär, då kan du dra till den här sjön i Ungern. Eller vill du, ja, den isländska naturen är ju helt magisk. Ah, så det är väl lite grann vem man är i det här. Estland också, så mycket. Du kommer ju plurra ner i du tar ölen, eller? Det är ju bärsbadet där. det kommer du att jag tror testa. Det finns någonstans vinbad också, mer åt det franska hållet. Ja, men det hållet. Skulle jag kunna prova. Det blir bra. Mm. Jag råkar veta att Anton Kajsas bättre hälft. Han brygger hemma, så ni kan ju ta det hemma i badkarpan. Och jag dricker inte ens öl. Nej, men perfekt. Så himla dum.